ska vi räkna vad det här blir? Jag slår ungefär lika med och så tar jag tredje roten ur. Så skriver jag 3, pil höger, 81, pil höger, delat med och så samma sak igen. Tredje roten ur, skriver jag 3. Och här inne så skriver jag 4 och så slår jag execute. Och då får jag det till 2,72680, den fjärde decimalen. Det är ju den här sexan. Så vad är det som händer då? Jo, nästföljande decimal som är en 8 gör så att den här sexan blir en 7. Så 2,725 och så istället för sexan ska det stå en 7 där. Då har jag 4 decimaler. 2,7257.